Strax utanför, bara med några få sekunder kvar. Palushaj. Det blir ingen mer möjlighet för Brynäs. Färjestad vinner med 2-1. Tar sin tredje raka seger. Och så hettar det till. Det är Kihlström och det är Melart som dyker upp här på slutsignalen. Och Kihlström fortsätter att mata. Melart också. Linjedomarna har ju fullt sjå med att får vi säga spelarna. Där har ni upprinnelsen när Melart, men det är en tackling tycker till Palushaj och då var Kihlström riktigt förbannad.